god kväll och välkomna ska ni vara till ytterligare en kulinarisk konstutställning. Ikväll kommer vi få se några kända motiv från berömda äventyr. Det går bra att hänga av era jackor och hattar här och sen får ni komma med mig in här till detta rum här borta. Vi tar oss direkt in på vårt första motiv. Vid alla strider gäller det att man är redo för attacker från alla håll. Här kan vi se två krigare utanför den becksvarta natten, redo att ta sig igen vilken utmaning som helst. Med fläskkotlett i handen och rustning för bollarna. Hur kan man vara mer redo? Fantastiskt! Djupt nere bland mörka grottor finner två äventyrare en lång spindelnätsfylld korridor. Svetten rinner långsamt ner över herrarnas pannor. De är djupt ner, nära jordens inre kärna. I sina händer är de utrustade med varsin diamantyxa och redo att ta itu med vilket monster de än kan tänka stöta på framför sig. Det de inte vet är att en tredje yxbeväpnad person gömmer sig precis bakom nacken på dem. Vad som hände sen vet man inte. Men jag tror inte att det slutade väl för våra kära utforskare. Det är inte alltid lätt att veta vad som finns bakom ett vid varje tillfälle. Man sitter där, lugnt och harmoniskt vid ett skrivbord och dagdrömmer om kommande aktiviteter och planer. Man blir som satt i sina egna tankar och det svartnar för ögonen när man transporteras djupt in i sin hjärna. Det sägs att när detta händer och man är som djupast inne i sina dagdrömmar så står det någon bakom dig. En brinnande vålnad bärande på ditt ansikte. Den finns där för att skydda din kropp från fara när du är fast i drömmarnas värld. Det kan låta skrämmande, men jag lovar dig att den bara vill dig väl. Det är din inre drömvålnad som håller dig säkert tills du är tillbaka från din inre resa. Och med det avslutar vi kvällens konstutställning. Vi hörs nästa vecka och god afton.